Sådär, då ska vi lösa den här uppgiften med företag som tillverkar sängar. Jag får att intäkterna är proportionella mot antalet sålda sängar och är 4,5 miljoner kronor vid en försäljning av 2500 sängar. Och Det här att intäkterna är proportionellt mot antalet sålda sängar betyder att man får in lika mycket pengar för varje säng man säljer. Så jag tittar på hur mycket får man får då per säng först. Så jag tittar på intäkt per säng. Och det jag gör är att jag tar de här 4 miljon 500 000. Och sen dividerar jag det med 2500. 4 miljoner 500 000 delat med 2500. Och det ger 1800 kronor. Så intäkterna de är 1800 kronor per säng. Och jag har kostnader består av en fast kostnad som är 1, 000, 1 650 000 Och en rörlig kostnad som är 1200 kronor per säng. Hur många sängar måste företaget tillverka och sälja för att få ett positivt resultat. Och Resultatet är då intäkterna minus kostnaderna. Och då kan vi titta så här då att man kan lösa den här på lite olika sätt. Men jag tror det snabbaste sättet att lösa den här på det är att titta på hur mycket pengar får jag in på varje säng och hur stor är den rörliga kostnaden för varje säng. Så om jag får in 1800 kronor och jag har en rörlig kostnad på 1200 kronor. Så om jag tar de två summorna minus varandra. Om jag tittar då på 1800 Minus 1200 Så är det 600 kronor per säng. Och Det här betyder då att för varje säng som jag tillverkar och säljer. Så får jag 600 kronor som jag kan använda för att täcka de här fasta kostnaderna. Och Hur många sängar måste jag då sälja för att täcka den här fasta kostnaden. Så då tar jag 1, 650 000 och så delar jag det med 600 kronor som är hur stort bidrag jag får för varje säng jag säljer då. 000 delat med 600. Då får jag 2750 kronor. Så om jag säljer 2750 sängar så då täcker jag de här fasta kostnaderna. Och Har jag täckt de här fasta kostnaderna då går jag plus minus noll. Och säljer jag fler då kommer jag att gå med vinst. Då kommer jag att gå med 600 kronor per vinst för varje säng. Över 2750 då som jag säljer. Så svar. Företaget. måste sälja två sängar för att få ett positivt resultat. Och egentligen Om vi tänker efter nu. sälja 750 sängar så får jag ett nollresultat. Så ska jag få ett resultat då som är positivt. Då måste jag sälja mer. Än 750 sängar. För att få det här positiva resultatet. Sälja 750 sängar exakt. Så får jag ju ett nollresultat. Så ska vi vara noga. Så måste vi säga. Sälja mer än 750 sängar för att få det här positiva resultatet. Så